Så jag fick besök av Thomas Aron, så han berättade om programmet, vad det innebar. Och jag fick en del information och sen läste jag på lite. Och sen gjorde Thomas ett återbesök. Och då hade jag ju redan bestämt mig att jag ville faktiskt prova på att gå det programmet. Vissa scenarion här har liksom, har man sett i alla de här värdföretagen vi nu besöker, att det har faktiskt vissa grejer har man gjort likadant utan att tänka på det. Och det har också öppnat en annan sida. Man ser vissa problem är egentligen inga problem längre. Man får en enklare bild av liksom helheten, alltså det går in enklare hos en. Man kan fundera på det och anamma det liksom på ett annat sätt. Jag tycker det är riktigt bra. Man ser det här värdföretaget då som man är på, det är också ett tillväxtföretag och det är, man känner igen sig i många saker. Man ser hur de jobbar, kan man själv jobba på ett annat sätt. Det blir mer än att vara på en utbildning, utan du får en helt annan upplevelse och känsla. Ja, definitivt. Man är mer vaksam för saker och ting och förändringar inom företaget. Och det gör att man är betydligt effektivare på hur man kan säga till och strukturera om på ett helt annat sätt. Efter första blocket, så när jag kom hem, så har vi en telekomavdelning där vi säljer telefonväxlar. Det har ju aldrig varit speciellt lönsamt och vi har hållit på med det faktiskt några år här framåt och bara tappat pengar. Då kände jag liksom att nej, nu får det vara nog. Det var också för att vi ska göra det vi är bra på. Vi ska inte sälja telefonväxlar, vi är inte bäst på det, utan vi ska vara bäst på det vi är bäst på. Och det är installationer inom elkraft och tele. Ja, går man detta programmet på Arons, och då kommer du bli varsom, det blir det under tiden, att du kommer spara massa tid. De pengarna som du lägger ut för den utbildningen, den tiden du får, den kommer du få tillbaka med råge 10 gånger.